Ja, men jag har ju som alltid haft ett behov av att skapa i någon form eller vara typ kreativ. Alltså sen jag var liten. Så här, jag gjorde ju typ kaninmagasin och hästmagasin där det var så här, korsord och köp och sälj och kaninfakta. Och så tvingade mina grannar att prenumerera på den. Så att det, alltså, det är en väldigt stark drivkraft i mitt liv. Så är det ju att skapa. Och att typ jag måste få skapa för att må bra. Jag fotar, jag är väl fotokonstnär kan man säga. Och det innebär ju att jag främst tar typ självporträtt som jag sen förfinar i Photoshop och ja, alltså jag säljer dem och har utställningar och så. I somras så ställde jag ut på Skromfiskvarn till exempel och det var ju en jättefin lokal. Och då vill jag ju kanske visa upp lite av det som inte bara är publikfrieri. Jag valde lite både och. Ja, alltså Västerbottens teatern, då var det ju så nischat tillbaka innan midnatt. Då var det ju, då skulle det vara skräckis och det skulle stämma in med stämningen i föreställningen. Så där hade vi ju ett samtal om vad vi skulle ha med. Efter gymnasiet skulle jag ju aldrig flytta tillbaka hit när jag väl flyttade. Men nu känner jag mer så här kan jag ju alltid bo. Ja, men det är enkelt att leva här och liksom det finns mer utrymme för typ återhämtning och pauser och vila än vad det är i en större stad, i alla fall för mig. Typ när jag bott här ett tag och liksom börjar kanske nästla lite i de här, alltså jag upptäckt så många kreatörer som finns. Alltså allt från scenografer till fotografer till illustratörer och typ, jag vet inte, det verkar verkligen som att det finns en sån kraft. Och sen tänker jag att det är så här enkelt att samarbeta här också. Och att man typ gärna hjälper varandra känns det som. Alltså att man gör projekt ihop. Att det är inte så här man armbågas inte fram för att ta plats. Alltså det är inte samma konkurrens. Tänk på det sättet. Jag skulle kunna namedroppa typ bjuderklubb och massa såna här fina platser. Men jag tänker också mycket så här att, jag vet inte om det är smultronställen, men det finns ju så himla mycket fina små platser och oaser. Alltså väldigt nära stan också. Och sen kan det vara ibland att jag ser en plats och bara, men det här är ju perfekt fotolocation. Och sen tar jag med mig det hem, funderar, vad ska jag ta med mig dit, plockar ihop saker. Och så kanske jag väntar in ett visst väder och åker dit och genomför idén.